Boken som ingen läste, det handlar om Copernicus epokgörande De Revolutionibus, visade sig ha en fascinerande historia. Och hur den uppdagades är storyn i denna verklighetens motsvarighet till Da Vinci-koden, Dumas-klubben och Vindens skugga. Det är ett sällsamt intellektuellt äventyr som sträcker sig över 30 år och runt hela jorden. Här saknas varken spänning, intriger, vördnad, dramatik, historia, nya rön eller gott humör. Populärvetenskap när den är som bäst. Är man därtill deckarläsare, bibliofil och intresserad av vetenskapshistoria träffar boken som ingen läste mitt i prick.